God morgon! Idag är det tisdag den 4 april. Klockan är 11:50. Jag har inte precis vaknat, jag har suttit upp och kollat på Paradise, nästa veckas Paradise, inför redaktionsmötet vi har idag. Det är tisdag, ni vet vad som står på schemat. Först ska jag bara ringa två samtal. Det var väldigt obehaglig väntemusik på FedEx. Ska man bli mer avslappnad för att det är väntemusik eller vad? Vad för den för syfte? Varför sitter jag med ett block som att jag ska anteckna? Nästa samtal jag ska ringa kommer jag måste anteckna det, för jag är helt redo. Men FedEx kommer inte behöva föra några anteckningar. Det gick ju snabbt och smidigt. Nu ska vi ringa ett samtal till här 08. Nu ska jag i alla fall hoppa in i duschen och börja göra mig klar för dagen. Jag ska inte åka än, obviously, klockan är 14:15. Men jag har, som sagt, jag måste fixa lite grejer till Instagram innan jag åker iväg till MTG. Så nu, duscha och sen ses vi. Tillbaka på MTG. Jag ser dock att de har tagit bort min Red Bull-samling. De bara, nej nu jävlar, nu är det bra. Klockan är 6. Jag ska som vanligt gå upp och käka. Nu är det trailer-dags. Lite snett, men det går bra. Annars är ni... De brukar ju aldrig få se så där nära. Nej, jo, de brukar få stå där nere. Ja. Fast den brukar vara längre bort. Ja, de brukar vara längre bort. Kan vi få ljus på Antonia kanske? Dig kan man lita på. 5, 4, 3, 2... Det var jag som satte den. Var det du som satte den? Ja. Jag bara, vad fan satte den där? Det var jag. Så. I'm guilty. Är det bättre nu? Är det bättre för dig? Ja, är det bra? Är det bättre? Det är väldigt lågt ljud här i mitt öra också, men det kan vi lösa sen. Idag måste ni också kolla. För ni vet vem som kommer att hälsa på oss. Och han ska äta jello idag igen. Mm. Vad är din officiella titel? Jag är kastare. Ja, men här, nu. Här, studioman. Ja. Okej, okay, hon är studioman. Studiokvinna. Men jag jobbar ju med casting, va? I vanliga fall. Det här är bara en rolig grej, för jag tycker om er. Om ni vill vara med i något program, slide ner DM. I can make it happen for you. Vilka är du med kastad? Alla. Har du kastat alla? Oj. 3 säsonger. Tre säsonger bak. Ja, det. Och Robinson har jag gjort. Det vill ju jag vara med i. Och Fångarna på fortet. Och nu är det Bachelor. Jag kanske ska vara med. Du ska vara med. Jag har försökt övertala henne så länge. Om nästa Bachelor är The Weeknd. Vet du vem jag ska träffa? Vem? Och va? Nu sitter jag och kör live. Nu ska jag lägga på min live, tror jag, och köra lite live på Paradise Hotel Instagram. Klockan är 23:55 och vi är färdiga. Dagens avsnitt gick bra. Jag tror att det blev roligt. Tyvärr så gillar jag, spoiler alert, om ni inte vet vilka som åkte ut, spola fram. Jag ber om ursäkt för alla gånger jag har pratat om Studio Paradise, men jag tänker att när ni ser att det står Studio Paradise i titeln, att ni borde tänka att det kanske spoilas. Förlåt om jag snicker som munnen också. Jag tycker det är skittråkigt, för jag gillar Kevin och Evelina så jävla mycket. Jag tycker att de är så jävla roliga människor. Jag hade gärna velat se dem längre i huset. Så jag tycker det var skittråkigt att de åkte ut. Jag kan försöka åka hem med det här, vem bryr sig. Sup! Gör du något eller? Filma. Jag filmar. Så om du vill ge dig själv en shoutout. Nu har du så här live. Do it. Varför hade jag min andra socker där? Jag kan säga att Antonia är en fantastisk person att jobba med. Nej men, vad gud. Du är så gullig. Hon tar hand om alla. Jag har jobbat ett halvår också. Ja. Det är fan sjukt, jag tänkte på det. Ja, det är ett halvår nu. Helt sjukt. Men hon tar hand om alla så bra. Hon är så snäll. Men det är... Klockan är 00:27 och jag kom precis hem. Och idag tänkte jag att jag skulle gå och lägga mig i tid. Vilket jag ofta säger, men it rarely happens. God morgon. Klockan är 10:52 och jag klär precis ut duschen. Your girl is tired. Jag behöver ögonmasker idag. Och de här ögonmaskerna har jag alltid i kylskåpet. Jag hoppas innerligt att den här masken can do some magic. Jag ska ju på en fotografering senare. Och jag sa ju att jag skulle gå och lägga mig klockan 1. Did I? No. Jag pratade på FaceTime till 4:20. Så jag har sovit 5 timmar i natt ungefär.
Jag är bara mig själv att skylla. Ish. Jag tror inte någon av er är chockad mig när jag tänker på att jag säger det i varje vlogg. Det är jättemånga som undrar vart det här linnet är ifrån. Och det är en del av ett set som är en kjol och den här. Men jag använder den här hela tiden för den är så jävla skön. Och jag har en massa olika färger. Jag vet inte om den finns kvar på hemsidan. Jag kan kolla, annars kan jag bara länka hemsidan i min beskrivning så kan ni gå in och kolla. Nu ska jag helt enkelt bara get ready. Klockan är nu 15:29 och jag är på Lens. Jag har varit och sagt hej till Ellie och Jakob. Så nu ska jag åka till Splay. Jag måste gå förbi Pressbyrån och köpa någonting att äta för jag har inte ätit någon lunch. Och sen så ska jag åka till Splay och fixa till mig innan plåtningen. Spraya mitt hår, get ready. Förhoppningsvis så hinner jag käka middag med Ellie och Jakob innan de åker tillbaka till Malmö. Cross your fingers, beroende på hur lång tid plåtningen tar. Det var lite lättare. Oh girl, it ain't easy, just let go of that body. Why you gotta keep flirting like you. Ja, alltså jag tycker ni sätter de flesta. Vilket är ganska onormalt. Det är så professional. Nu kanske ni undrar, what the fudge are you shooting for? Still a secret. Det här är ett promobilder för ett projekt som kommer komma väldigt snart. Väldigt snart. Det är väldigt snart. Oh, vad hemligt. Men det är gummi. Oh, vad hemligt. Det är faktiskt inte tillsammans. Det är ju separat. Nej, vi är inte tillsammans. Jag lovar. Nu har vi fotat och filmat i studion. Så nu ska jag gå upp igen till kontoret och se om Daniel är kvar. Förhoppningsvis. Han behövde lite input på det vi ska filma i helgen. Så jag ska hjälpa till med det om han är kvar. Han behövde gå egentligen. Och jag tror att det här har tagit mycket längre tid än vad vi hade planerat. Men förhoppningsvis är han kvar, vi får se. Så jag ska upp och kolla det. Sen så ska jag som sagt förhoppningsvis träffa Ellie och Jakob. Vi får se. Jag hoppas att det här blir bra nu. Jag är så ovan. Vi folk som när någon fotar mig inte fotar själv. Eller typ om Jakob fotar mig. Men det var samma fotograf som fotade våran header för Studio Paradise. Och han är skitduktig fotograf, så I have faith in him. Daniel var kvar. Jag kan inte påstå att jag bidrog med så jättemycket. Jag har inte ätit någon lunch idag. Bara ätit frukost. Och sovit alldeles för lite i natt. Så kände jag inte mitt mest kreativa jag. Nu ska jag inte stanna och träffa upp Ellie och Jakob och käka middag. Klockan är 19:57. Jag kom precis hem. Jag drog och käkade med Ellie och Jakob. Det var sjukt mysigt. Vi käkade tapas. Jag gick förbi pop-upen för att se hit till Ellie och Jakob. Vi är jättelänge sedan jag träffade Ellie, så det var sjukt kul att träffa henne. Och då fick jag den här påsen av Jakob. Och han bara, du får inte öppna den förrän du är hemma. Okej, så att nu ska jag öppna den. Jag har till och med tejpat åt den för att inte tjuvkika vad det är i den. Men jag är jävligt nyfiken. Obviously. Det är en sak här i som jag inte ska visa er än. I'm sorry for doing this. Det är massa läppprodukter och deras Bright Idea Illuminating Stick. De här är jättefina. Jag använder faktiskt en av dem idag. En som är lite bronzig, den står här. Den står rakt framför ögonen på mig. Den här heter Maui Suntan. Och den är väldigt mörk, men jag använder den. Obviously I have a fake tan on. Så jag lägger den efter jag lagt min foundation och sen lägger jag bronzer över. Och det blir så jävla fint. Det är en sak här i som är liksom the big thing som jag inte... Förlåt att jag inte visar det, I'm so mean. Men ni kommer få veta. Men you know I like to keep secrets. I alla fall ett tag. Ibland så blir jag så där tagen av att hur mycket roliga saker jag får göra. Bara för att jag jobbar med det jag gör. Och det känns så sjukt att tänka tillbaka på när jag satt i mitt rum och gjorde elfhaus för att elfsmink var det enda sminket jag hade råd med. Och sen att sitta här i ett rum där jag varje dag får leva min dröm. Och bara, alltså det som är mest emotional, jag älskar mitt kontor. Men det som gör mig mest emotional i det här kontoret är nog bilderna på min vägg. Alla teckningar. För att jag vet att det är väldigt mycket tid och passion som ligger bakom de här teckningarna. Och det ligger så mycket stöd i dem. Oh shit, jag blir typ emotional. Men det är fint att tänka att jag har människor som tror på mig så mycket och
vill att det ska gå bra för mig. Att jag blir rörd. Och det betyder jävligt mycket. Ni betyder så sjukt mycket för mig. Och jag vill ge tillbaka till er. Och jag fick faktiskt ett erbjudande igår. Fick ett samtal igår. Så jag kommer göra en giveaway på en väldigt fet sak. Alltså en väldigt, väldigt rolig grej kommer jag att ge bort. Det är inte en mascara utan det är en upplevelse som jag kommer ge bort. Jag vet inte när den här giveawayen kommer gå live. Men om någon vecka kanske. Så att om ni inte redan följer mig på Instagram, make sure you do. Det är Anty. Jag kan fortfarande inte komma över att jag bara heter Anty på Instagram. Så följ mig på Instagram och håll utkik, för det kommer en grym giveaway. Många av er kommer bli jävligt taggade, tror jag. Nu ska jag sätta mig och svara på lite mail och kanske äta lite ostkrokar.